Nu är det vedspis kurs 4 och den sista, men som också är den viktigaste. Många av er kanske inte använder vedspis varje dag som vi gör i det här hushållet, utan bara ibland. Och då är det jätteviktigt att absolut inte lägga i för mycket ved och få det för varmt för snabbt. För då kan skorstenen spricka och då gör den inifrån i kanalerna. Och då börjar det brinna inne i skorstenen och när man märker det, då är det ofta för sent. Då puff, brinner hela huset ner. Så börja med en pinne, en liten pinne bara. För att sakta, sakta, sakta värma upp skorstenskanalen. Det är superviktigt. Så, då ska jag förklara det här då med bakning har vi nu. Då var det så att veden, eller det höll nästan på att slockna. Så för att öka temperaturen i ugnen satte jag den på 0. Då är det lite för varmt när det har börjat igen. Och då sätter man den så ungefär. Och sen så känner man brödet. Och jag kan hålla handen där. Men som ni ser så är brödet lite mer gräddat inne. Då vänder man på plåten. Och ibland, om det blir lite för varmt i ugnen, då måste man även vända på brödet. Alltså, vända. Så. Så. Och sen är det så, alla vedspisar är unika. För det beror alltså på vem som har gjort kanalen. Hur mycket det blåser. Vad man har för ved. Vad det är för temperatur ute. Var någonstans huset står beroende på högtryck och lågtryck och fram och tillbaka. Så alla vedspisar är unika. Man måste lära känna just sin och man måste tycka om dem. Man måste vårda dem. Och det här är alltså Claes Edvin. Han är döpt efter min farfars pappa som kom till genom att hans mamma var en hushållerska hemma hos adelsmannen Olof Hermelin. Men det är jättehemligt för då är man ingen riktig Hermelin. Så vårda den, tyck om den. Ta reda på vad just din vedspis behöver för att funka bäst.